Nu tänker ni så här. Men det här är för skit, jag vill se Mange-videon. Ja, men nu får ni nöja er med den här skiten. För det är faktiskt min skit. Nej, men jag tänkte göra en liten recension av Mange-videon. Men varför då? För att då skapar man en bra kontakt. Och det är viktigt att man har väldigt bra kontakt. Jag gör också den här videon därför att jag tänkte egentligen en annan video. Där jag tänkte göra så här. Fast det var ju redan upptaget. Ja. Vad jag tycker om den här låten. Egentligen gillar jag inte sån här musik. Jag gillar mer. Men jag har ändå tänkt att säga vad jag tycker om den här låten. Jag gillar faktiskt hur den börjar. Ja, kommer du ihåg den här festen hos Mange? Deras gamla hitlåt. Det gillar jag, för det var ju där liksom det hela började. Något jag inte gillar är sen. Han bara tjatar om att vi skulle dricka. Jag förstår inte. Varför han liksom ska hålla på med allt det här. Vi liksom behöver ju vad han säger ändå. Om inte man har typ en trasig högtalare eller någonting. Då är det asbra att han visar så här. Det hade ju vi förresten förra veckan. Då var det faktiskt bra. Tog ett tag och lagade liksom. Fick hålla på och fixa och grejer till slut. Så liksom vi... Nu tappar jag den röda tråden. Jag försöker alltid liksom. Den är så himla svårt att följa den röda tråden. Okej, nu håller vi oss till den här låten nu då. Det är så himla lätt att börja prata om annat. Ibland tror jag nästan att jag har det i håret. Och titta, en fjäril! Något som jag gillar i videon också. Det är de här mustaschtatueringsgubbarna som bara DRYCK DEN! Jag ska ha mustasch här någonstans. DRYCK DEN! Med telefonen. Och så är det lika bra att förklara då att mustaschtatueringsgubbarna är samma killar som gjorde själva videon. De har bara klätt ut, satt på sig mustasch och satt på en massa låtsas tatueringar. Va? Det är bra när de glider in på puben. Och så går de förbi så är det en tjej i bakgrunden som bara... Typ så bara, oh my god, Mange Makers! Ni vet vem jag är, så jag bjuder på att dricka. Sen är det klockrent att de säger, drick den, hon sa, drick den. Mange sa! Då driver de med den här Mange igen. Att de driver med sin egna video. Men sen är det lite konstigt att de säger, det spelar ingen roll vad du häller i glaset. Nej, okej. Nej, men om jag häller till exempel i glaset, spelar inte det någon roll då? Eller är det kanske någon annans glas? För om man häller i någon annans glas, då spelar det ingen roll. Förutom där man häller i. Nu känner jag att jag tappar den röda tråden igen. Nej! Nej, men om jag ska vara ärlig så gillar jag faktiskt också att de säger att det spelar ingen roll vad man häller i glaset. Det kan vara bärs eller vatten. Det spelar ingen roll. Får man inte gilla till exempel öl, så kanske man inte vill hälla det i glaset. Fast jag gillar ju självklart öl. Gillar, gillar. Jag kan dricka det. Fast jag kommer säkert spy, börja gråta, pissa på mig. Men jag kan dricka det. I rymden. Då faktiskt inte man kan dricka. För det har jag sett typ man filmar någon boll som är typ mjölk som man får i sig så. Så man kan inte typ ha vätska i rymden eller något. Och på matten. Om man skulle sitta och dricka öl på matten. Jag testar den en gång och ser vad läraren säger. Ja. DRICK DEN! Säger han troligtvis inte. Det spelar ingen roll. Genom halsen, genom tratten. Genom halsen. Hur ska jag dricka då? Genom röven eller? De skojar ju bara lite. Det är jag med. Och sen är det bra sen när han skakar den här lampan i takt med musiken. Bara... Asbra. För då kan han skulle bara råka knocka sig själv och sluta tända dem. Förlåt, nej det var elakt. Lego, drick den! Det var faktiskt bra. Då kan han sätta legobitarna i halsen och bara... Okej, förlåt. Jag borde bli straffad. Ni får skriva ett straff här under. Nej, just det. Vad jag skrattade ännu mer åt. Det var... DRYCK DEN! När han sitter en papegoja jämte. Underbart. Hallå, det där var faktiskt en australiensisk kaskelottuggla. Men bry sig, ni fattar vad jag menar. Fåglen, Pippin, kakaduvan, med flaxan i fjäderbollen. Okej. Vad får det för betyg nu då? Drick den videon. På en skala... Skala från 1 till 7,5. Nej, men jag får 7 fiskpinnar av 300. Nej, men... Nej, 4 av 5 saxar. Nej, men... Men procent då. 70-80. Och tänk på att jag inte gillar sån musik. Men man får ju tänka liksom hela videon så att den blir rolig och bra och grym video. Musiken liksom... runt 80% någonstans får den. Av 100 då alltså. Och när man satsar det mesta man kan på, nu satsar vi till 110%. Men 100% är det mesta, det går inte att satsa mer än den här reklamen.
Med man kan köpa glasögon får man sin åldersrabatt. Fattar man är 100 år får man gratis. 110 år då får man pengar. Tja, ska ha de glasögonen. Jag ska gå, hur gammal är du? Nej, 102. Jaha, men då blir det gratis. Ja, men då får du lite pengar här också. Jaså, ja men då tar jag de glasögonen med och äter. Då får du dem och så får du pengar. Ja, men då tar jag. Jag ska ha allt. Jag ska ha allt i hela butiken. Allt ska jag ha. Tack för att ni kollade på den här videon. Ni får gärna gilla den här videon. Ge den en tumme upp. Om ni inte gillar den så då fattar jag inte varför ni fortfarande ser på videon. Då måste ni vara ganska efter. Men vänta lite. Det här är ju inte bra. Det är skitdåligt. En tumme upp. Jag kan prenumerera här. Så får ni ge mig ett straff med till nästa video jag ska göra. Och så kan ni gärna komma på vad jag ska göra nästa gång. Recension av någon populär video. Om ni vill. Tja tja. Jag har rumpa i på haken.